Paul här. Alexander här. Bordshockeytrix. Vad blir det idag? Idag använder vi höger yttern, sen gör vi en lång pass bakom målvakten till vänsterbacken och klämmer till den. Okej, det ska bli kul att se. Det blir alltså som en bakvänd velodrom och lite som kniven. Vi kan kalla den för velodromkniven. Ja. Ja, vi kikar på det. Där satt den, vilken kul, vilket kul skott. Ja. Ja, har du kört den på mig någon gång? Nej. Tack för det. Det kanske blir framtiden. Hej då. Hej då.